gäller ju att det man lär sig är aktuellt. Och då är det vissa saker som är ganska eviga. Som man måste lära sig. Matematiken till exempel. Nya matematiken begriper man ju ändå inte. Så det måste man lära sig. Engelska språket. Det måste man lära sig. Den fysiska geografin i världen måste man lära sig. Hur vulkaner fungerar måste man lära sig. Det är inte så mycket nytt. Sen kan vetenskapen komma med lite nytt om vulkanerna. Men när det gäller världens länder, då ändrar ju de sig hela tiden. Och när man då ska lära sig om världens länder så måste man ju ha den uppdaterade kunskapen. Och där finns det en slags... Jag förstår inte riktigt det här själv, men det finns en slags överlägsenhetskänsla över Västeuropas framgångssaga. Och då finns det de som säger att det var inget särskilt med Västeuropa. Araberna hade mycket mer avancerad matematik och kineserna kunde. Det var något fantastiskt som hände i Västeuropa. Jag gillar Fared Zakarias som är på Newsweek och på CNN som har skrivit Post-American World. Han säger att det var fantastiskt som hände i Västeuropa. Och nu lär sig världens länder vad det var som var fantastiskt och så tar de det, plockar de det. Och sen kommer de efter. Och då kommer naturligtvis de först efter som har bra institutioner. Thailand har ju ett språk, en egen kultur, en homogena institutioner. De kan gå ganska bra, men de måste modernisera. Och Kina är ju ett västland i så mått att det styrs av ett kommunistparti. Av en man med judisk bakgrund från Tyskland som skrev det hela på British Museum. Det finns ju ingen mer västländskt än kommunismen. Det har vi ju glömt bort, va? Men det är verkligen Västeuropas kärna. Och i så mått drivs ju Kina av en modern ledning idag. Indien är också väldigt välutbildad. Indien har fördelen med engelska språket och sin diaspora, va? Som har helt andra kontakter. Kina har ju försprånget med jämställdheten mellan män och kvinnor som Indien inte har uppnått än. Och de här kommer naturligtvis att plocka upp det. Medan Mozambik och Tanzania som ska fira 50 respektive, vad blir det, 35-årsjubileum som självständiga nationer. De har inte funnits förut som nationbegrepp. De har ju fortfarande en etnicitet som är oerhört divers och håller på att slita sönder länderna vid minsta lilla valkonflikt. De är på ett helt annat läge. Så de här frågorna, varför går det så dåligt för Afrika? Jag tycker det går jättebra för Afrika. Mozambik har på 100 år avlagt en utveckling som i Sverige tog ungefär 500 år. De går ju som tåget. Sverige var inte särskilt vackert på 15, 16, 17, 1800-talet. Det här har man nu gjort. Men ändå är det ju inte jämförbart. Man är i en situation där man är unga nu, datautbildade personer kapabla att utveckla mjukvara på universitetet i Maputo. Samtidigt har man hälften av kvinnor på landsbygden som inte har tillgång till en kvarn som vi fick i Sverige på 1200-talet. Utan man står och stöter i motklar och hanterar det där i landet. Det är därför de här skillnaden jag har mellan lådorna, de är ju till stor del i varje land. Det finns ju lite tanzanianer i varje låda där. Och det är ju egentligen en styrka för tanzanierna. De som inte tycker det, de kan ju gilla röda khmererna. Men det är ju en styrka om den är klokt utvecklad. Om det inte blir en korruption som är destruktiv. Men det finns en nationell stolthet i länderna alltså, som är väldigt kraftfulla. Så att folk brukar fråga mig om jag är optimist eller inte. Jag citerar Christian Azar, fysikprofessorn från Chalmers, som säger att han är possibilist. Emotioner, låt oss då lägga det lite åt sidan och säga att det kan gå bra, det kan gå åt pepparen. Men det viktigaste är att det är möjligt att det går bra. Och det är ganska stor sannolikhet att det kan gå bra. Vi har enorma ekonomiska resurser. Hur vet jag det? Jo, räntan är låg, det är priset på pengar. Pengar är jättebilligt. Men det är ingen begränsning på pengar. Vi har redan insamlade skattemedel som går åt fel håll. Det är nästan 2 nollor mer på pengarna som går till jordbrukssubventioner än som går till investering i grön teknologi. Det vill säga 100 gånger mer resurser till farfars jordbruk. Alltså bevarande, inte det moderna jordbruket, utan mer bevarande av ett status quo. Va? Än vad som går till barnbarnens klimat. Det måste man ju ändra på. Men det gör en ju egentligen optimistisk. Och solen som kommer in, vare sig man tar den direkt eller via våg eller vind,
Det är mer 100 000 gånger mer än annan energi som människan behöver de närmaste 100 åren. Så där finns ingen begränsning. Utan då krävs det smarta lösningar, va? Och de är inte alls uppenbara. Precis vad jag tänkte komma in på då. För det här är intressant med just innovationer. Vilka innovationer önskar du för att också klara av de uppgifterna som du ser och som du beskriver med fattigdom och förhållandet med länder? Och kärnkraften är ju inte så smart. Men det är avfallsproblem den har och de risker den har, driftsrisker den har. Va? Så ett smartare energisystem. Mm. Men på sätt och vis är det ju lite hoppfullt att vi har kärnkraften i alla fall. Vi har inte bara fossila bränslen. Va? Mm. Och solenergins problem som jag hör nu, det är att de ädelmetaller eller specialmetaller som behövs i solcellerna, de blir väldigt dyra när man skalar upp det. Mm. Så att energin måste lösas. Alltså. Mm. Transporterna måste lösas. Mm. Och jag tror inte världen är kapabel att enas inför ett klimathot. Mm. Men just att priset på olja, den strategiska betydelsen av olja och hotet mot klimatet pekar i samma riktning. Mm. Det gör det sannolikt för att det kommer att lösas. Mm. Mm. Om man tittar på Nordsjön, där Thatcher bestämdes för att pumpa upp oljan så fort som möjligt så hon kunde sänka skatterna och bibehålla offentlig sjukvård. Mm. Om man ska göra det väldigt enkelt. Mm. Och nu har man ju pumpat upp all olja. Mm. Den olja i världen som tömdes fortast var Nordsjön. Med avsikten att Putin och Iran skulle kunna få bestämma. Mm. Det kan ju inte vara någon annan. Mm. Varför skulle man tömma Nordsjön så fort? Av en sån strategiskt viktig produkt. Va? Som kanske i framtiden är viktigare att förädla än att bränna. Och då noterar man ju att Västeuropas demokratier och Nordamerika, USA och Kanada, saknar förmåga till långsiktig planering och prioritering. Det demokratiska parlamentariska systemet leder inte till att man tar de tunga 25-50 års besluten. Och då har folk frågat mig, når du fram till makthavarna? Till de ledande politikerna och de ledande företagarna säger ja, säger jag. Ja, men då så. Ändrar de sig då? Nej, de säger att men det där vet jag. Mm. Vänd på det, säger jag. Mm. Där är allmänheten, där är våra kunder. Säg åt dem. De är ganska maktlösa politikerna och företagsledarna egentligen. Makten ligger hos folket. Va?